hallå där. Jag hoppas att jag inte får en nysattack för jag nyser inte så gulligt som en del gör. Så jag hoppas att det går bra här. Förra veckan så använde jag några som jag kallade shamanska kortlekar. För mig är de väldigt mycket det. Men det här är en som Alberto Villoldo har varit med och gjort då. Och det är utifrån hans läror bland annat som jag utgår från när vi jobbar med medicinhjulet. Som vi har börjat nu några stycken. Och jag kommer nog göra det varje år, tror jag. Som det känns och verkar nu. Så är det någon som är intresserad inför nästa år eller så hör över. Det kommer jag väl påminna om lite längre fram då. För det blir inte förrän i slutet på nästa sommar. Ja. Och även några som är med nu tar det i lite grann olika takt. Och jag tänkte göra det på 4 år. Vi får se hur det blir. Om ens det. Men ja. Det är bra att lyssna in sig själv. Det är ingen väg som man kan säga att den är lätt, men den är utmanande. Helt klart. Utmanar egentligen allt. Och det är inte alla som är redo för att göra just. Så det här är de korten. Nej, nu håller jag på att nysa. Jag har också... jag försöker låta bli att nysa här nu. Den här armfjädret som jag fick av den första shamanen som lärde mig lite grann. Från Kanada. Och för bortsett från dem i andevärlden då. Okej, jag ska börja med de personliga korten och sen... Nej, jag börjar med den allmänna menar jag. Och sen de personliga korten. Och jag drar alla från den här just idag. Och nu från början använder jag de här rättvänt bara. Men nu använder jag dem också reversed. Eller, ja. Så här ser de ut på baksidan. Det är de riktningarna. En helig cirkel här. Och centrum, hjärtat. Så ska vi se. Först för nästa vecka då. För oss alla. Och har ni några favoritkortlekar som ni föredrar att jag använder så bara säg till så kan jag använda dem lite oftare. Så i början på kommande vecka. Och slutet på veckan. Och sen har jag behövt lite mer space. Till helgen då. Oj, den där ska det vara. De är inte samma väg. Man ser faktiskt skillnad här bak. Det är första gången jag ser det. Att det är lite annorlunda. Där. Ja. Se. Ja, då är det 2 som är reversed. Så den är rättvänd till helgen då. Får se vad budskapen är för oss. Början på veckan. The Holy Mountain. Har ni sett den filmen? Ja. Reversed. Ska vi se. Och jag läser på engelska eftersom det står på engelska. The essence. Native people around the earth recognize mountains as places of great power where one encounters spirit or where the gods or goddesses reside. In ancient Greece, Mount Olympus was the home of the 12 main gods and goddesses. In Tibet, pilgrims circumambulate Mount Kailash to bring prosperity. In Peru, pilgrims climb the ice-capped Mount Asangate, eller hur man uttalar,
to receive the starlight and bring fire to the earth. Det här kanske symboliserar det berget då. De här korten är så häftiga att man väldigt lätt kan skåda genom scrying. Så, The medicine. When the holy mountain shows up, it's a time to be active. Do not let your doubts deter you or keep you bound. This is a time to leap over challenges and to remember that from the top of the mountain there are no obstacles, only beauty and an unobstructed view of the entire earth. And there is no need to go shopping for the right hiking boots or camping equipment to climb the holy mountain. You already have all the gear you need. Overcome any lethargy, idleness and laziness, as these are the real obstacles. Och sen har vi slutet på veckan. The Ghost Dance. Vackert. Spännande upp och ner här. The Ghost Dance. Ja, ni ser inte hela. Så. The Ghost Dance of the American Plains Indians united the spirits of the living with those of the ancestors to bring peace to the world. When the ancestors are honored, they bring harmony to us. When we hold them responsible for all that is wrong with us today, they haunt us. Honor the spirits of the ancestors and receive their lessons and gifts. These include honoring your own past lives. The medicine. If you are trapped in a vicious cycle of nostalgia, mourning a lost youth or opportunities missed, it is time to make an altar for the ancestors. Collect a few photos, light some incense, offer sage, and open the windows of your house to release them to their destiny and to the wind. Be wary of being snared in a relationship with someone from a past lifetime, as the people we loved or hurt have a way of reappearing in our lives. There is no learning for you there anymore. Det här kan vara också levande människor i ens liv. Att man kan behöva släppa taget om så här spöken som ändå lever med en på något sätt. Ja, hoppas ni förstår vad det här betyder för er. Jag tolkar dem inte nu, utan jag bara läser dem. Och här är, så får ni tolka det själva utifrån vad ni tror det betyder. Det här är ändå soul retrieval. Kanske vi kan behöva ta tillbaka någon del av vår energi som vi har. Separerats från av någon anledning. Till helgen då. The essence, soul retrieval is a practice that helps you recover part of yourself, your energy, your enthusiasm, or your innocence that you have lost. At first, we'll use the soul retrieval to recover from our hurts and heal our childhood wounds. Jag struntar i den. Later, we learn... Vilken hög volym, sorry. Later we learn to journey to recover our original nature, the self that never left the Garden of Eden, who still speaks to the rivers, to the trees, and to God. When we return to Eden, we are whole again. Fruktansvärd signal faktiskt. Ja. Hoppas ni kunde höra vad jag sa. At first we use soul retrieval to recover from our hurts and heal our childhood wounds. Later we learn to journey to recover our original nature, that self that never left the Garden of Eden, who still speaks to the rivers, to the trees, and to God. When we return to Eden, we are whole again. Det är det som också medicinhjulet handlar om.
Så den processen som är never ending också. The invitation. You are no longer fragmented. You are one with creation. You have healed the cause of the pain you feel, so you do not need to dwell on it any longer. Really, it's true. If you're still hovering over an old wound, find a new flight path. Don't be distracted with the little stuff you've already mastered. Go for the big one, the journey back to Eden. Spännande. Det känns som jag ibland skulle dra 3 kort för de som har personliga kort också, för att få lite större inblick i vad det betyder. Faktiskt så läste jag det var det medicin jag skulle läsa, just precis. Det medicin där. Alla de här 3 korten pratar om samma sak egentligen. Att släppa de här utmaningarna och ta tillbaka våran energi. Här uppe sitter en. Omgiven av solen. Släppa taget om spöken vi bär runt på också. Och sen ta tillbaka den energi som har funnits eller varit fångad i relation till de här sakerna. Våra utmaningar och ibland situationer eller personer som påverkar oss. Och vi bär med oss på ett jobbigt sätt idag. Okej, det var veckans kort. Spännande. Väldigt. Då är jag på personliga korten. Och nummer 1 ska vi se. Jag drar 1 kort för nu, men jag undrar om jag ska börja dra 3 kort för personliga korten också, för att få större förståelse för. The sacrifice kommer för dig. Reversed. Ska vi se. The sacrifice means to make sacred. Alltså för nummer 1. The sacrifice is an offering of gratitude made from the heart, a feast of love prepared for spirit. In olden days, sacrifice sometimes involved rituals in which blood was offered to the gods. For example, in the Bible, Yahweh preferred Abel's sacrifice of one of his limbs to Cain's offering of vegetables and fruits. No, limbs. Oh gosh, I read it wrong. Jag tänkte, det så inte berättelsen. Lambs. It's one of his lambs. Men nästan i en annan berättelse. Var sonen, ja. In Middle Americas, however, Quetzalcoatl, the Lord of the Dawn, came to teach that spirit preferred our songs and our prayers to the blood of humans or animals. So the medicine for day. What is the one person or thing that you feel you cannot live without? It is time to offer it all to spirit so that it may unfold as it will. Do not cling to the old form or allow your sacrifice to weigh heavily upon you. You have sacrificed yourself and your dreams for too long. Now is the time to rededicate yourself to your journey. When you make sacred, you open the doors to infinite wealth. Do not delay. Så spännande för dig. Något som offrar. Ja, något som det känns som du inte kan leva utan. Det känns som ett budskap till mig också. Nummer 2 ska vi se då. Det här är för dig. Också, där pekar ner mot jorden, den här pilen. Den har att dra ner energi hit.
fokuset. The arrow. Vad spännande. Ska vi se. Nummer 3 för dig. The essence, receiving this symbol reminds you that when you are in alignment with your heart and soul, you are on target and will soon be hitting your mark. Be true to your calling, release attachments, and free yourself from the bondage of unbridled ambition. Unbridled, or ever. Jag måste lära mig vissa av de engelska orden. Now is revealed to be a moment of contact in which your intention meets the material world. The arrow do also symbolize the need to set your creativity free. The medicine. This is a time to admit that by continuing on the path you are on, you might be shooting yourself in the foot. Det är någonting speciellt här då, alltså inte helt och hållet, men... Could it be that you have become so attached to winning this game that you have missed the true mark? What if your arrow was never meant to land where you wanted it? Now is the time to regroup and ask yourself if what you desire is really worth your energy. This is a sign that something better is waiting. Consider the wisdom in not getting what you want. Suffering, in this case, is a pathway to heal the parts of you that feel unworthy, the parts that worry there isn't enough. Make peace with those voices. What is truly yours will be waiting for you. Oj, jag måste ju gå och öppna här, ursäkta. Ursäkta. Det går liksom inte att stänga av när jag spelar in. Filmar med en och har ljudet med den andra. Då blir det otakt. Okej. Ja. Så. Ja, just det. Hoppas du förstår vad det här ville säga dig. Nummer 2. Something better is waiting. Än det målet du har. Om du märker att det inte funkar så bra något specifikt där, så finns det för att det är något bättre på G. Okej, och så nummer 3. Andean cross. Det här är en symbol också för medicinhjulet. Som det var någon som frågade efter tidigare. Bilder av det. Så här är nummer 2 då. The Andean cross represents the cosmology of the shaman. It depicts the 4 cardinal directions, the upper and lower worlds, and the steps to reach these realms. The hole in the center is a gateway to interdimensional travel, liksom P-stenen, om ni har hört talas om den, eller donutstone. The proverbial eye of the needle can all go through to experience. We can all go through to experience higher states of awareness and wisdom, and to break free of linear time.
Mm. The invitation. The Andean cross announces the start to a great journey. It's time to raise your gaze from the mundane day-to-day, that which until now has seemed beyond your grasp, to that which until now has seemed beyond your grasp. Nummer 3. Allow new wisdom to guide you and stop trying to make sense of it all before you respond with a resounding yes. Jag tror det stämmer bra för dig. Någon som är väldigt öppen för nya insikter och lärdomar här. Och liksom inte försöka greppa allt på en gång, utan var öppen för det först. Och så ser du vartåt det lutar. Okej, och nu nummer 4, den sista här då. Den här är till dig, nummer 4. Corn, the corn. Essence. Corn represents the mother of sustenance and tangible abundance. This symbol represents material prosperity in the world of form that provides stability and sustenance to many. There is more than enough. Och 10 brukar ofta symbolisera en ny början på allt. Det tänker jag mig också. The invitation. You planted a beautiful field of dreams and worked hard. Even in moments when you were losing faith, you continued. Now the spirit of the corn comes to honor this and show you a bountiful harvest. This is the time to reap the rewards of hard work and trust, whether those rewards are financial or the kind of prosperity measured in quality rather than quantity. You are so blessed when this symbol appears. Don't forget to share your good fortune. Viktigt. Det känns som för dig vill jag ändå ta 2 kort. Jag vet inte varför. Men det känns så. Så jag gör det. Ett till för dig. Här. The Mystical Shaman. Här är den reflektionen av den här skuggbilden. The Mystical Shaman. Ska vi se vad den vill säga dig. The essence. This is the symbol of the myth maker and storyteller who is neither made or of nor defined by the story. Instead, he observes it, evolves through it, perceives all aspects of it. In so doing, the mystical shaman represents the ability to dream a new story, a new myth into being. He dances between worlds, wearing the cloak of the world loosely around his shoulders, a sign the world is being, and sings the world into being. He dances between the worlds, wearing the cloak of the world loosely around his shoulders, and sings the world into being. He reminds us to be in the world and travel through it, but not to be defined by it or become too attached to the experience. This is the symbol of true alchemy, for all elements of life have a spiritual aspect and a material one. When we remember this, all manner of miracles and manifestations are possible. Det är väldigt kraftfulla kort för dig här. Det finns stora möjligheter, alltså stora belöningar här för dig på något sätt. Det finns olika reflektioner också i ditt högre jag här på något sätt, och kraftdjur kanske. En väldigt vacker bild. The invitation. When the mystical shaman appears, you're invited to consider the ability to live without attachment.
You are called to create and dream your life, to act or on inspiration and divine impulse without fixating on a known story of success or achievement. Can you impartially observe the stories you tell yourself and others? What if you could become a mystery to yourself? Who would you become if you stopped telling the tales that have defined you up until now? Viktig fråga här. Who would you become if you stopped telling the tales that have defined you up until now? You do not have to live in a story that has roots in the past. What if there were no need to explain you to anyone, not even to yourself? The way to your most extraordinary life is to become a blank slate and allow the form of your dreams and desires to show up as it will. This is a sign of manifesting a life beyond your wildest dreams. Som att hela livet är en blank sida eller canvas. Man kan måla på det man vill manifestera. Spännande, väldigt spännande kort för dig den här veckan, tycker jag. Ja, det är någonting som är ändrat. Så jag hoppas ni fick ut något av de här. Ni kan få ställa nej det går kanske inte med bara ett kort, men okej. Om det är någon av er som har en speciell liten fråga att ställa, så drar jag ett kort. Det borde dra fler kanske, men jag drar ett nu. Det här. Så Retrieval här. Att ta tillbaka sin kraft som jag läste innan. Egentligen behöver jag inte läsa det, men jag läser det igen. Det här är nog bra för oss alla, för det var ju till helgen. Så det är en viktig sak. Soul retrieval is a practice that helps you recover a part of yourself, your energy, your enthusiasm, or your innocence that you have lost. At first, we'll use soul retrieval to recover from our hurts and heal our childhood wounds. Later, we learn to journey to recover our original nature, the self that never left the Garden of Eden, who still speaks to the rivers, to the trees, and to God. When we return to Eden, we are whole again. Och det är den här resan som uppmuntras här, eftersom det är rättvänt då. You are no longer fragmented. You are one with creation. You have healed the cause of the pain you feel, so you do not have to dwell on it any longer. Really, it's true. If you are still hovering over an old wound, find a new flight path. Don't be distracted with the little stuff you've already mastered. Go for the big one, the journey back to Eden. Jag tänker att de här korten ibland är lite djupa för alla att ta till sig, men det är kul att använda dem någon gång. Så jag hoppas att ni allihop som fick korten nu kunde känna att ni förstår vad de säger till er. Och sen vill jag också tacka för er som ber om mediala readings. Jag älskar det och jag är jätteglad för att kunna göra det. Och ja, också er som är med i medicinhjulet. Det är jätteroligt. Ni som övertagit det här som är med. Det är inte alla. Och jag själv blir inspirerad att göra mer av det. Och det behöver jag. Så det är bra. Och även reiki-initieringar som en del har hört av sig om. Och den här tarotkursen. Sen börjar jag ha lite fullt upp faktiskt. Jag behöver lite utrymme runt de mediala readingarna så att jag kan hålla ett rofyllt fokus. Och de prioriterar jag ju högt, liksom medicinhjulet. Men vi ska i alla fall börja med en tarotkurs också. Där det kommer att vara 10 gånger så. Så skulle någon fler vara intresserad innan det har påbörjats så är det bara att höra av sig. Det är jättekul att ni är intresserade. Och det här är ju saker jag älskar alltihop. Så att, det känns verkligen som en ynnest och gåva att få hålla på med de här sakerna. Så tack till alla ni och ha en skön helg och en fin vecka. Och känner alltid fri att fråga om det är någonting ni undrar. Vare sig det gäller korten eller om ni har förslag på vilka kort ni vill jag ska använda eller runor. Och om ni har frågor kring de här andra sakerna som ni vill att jag berättar lite mer om så är det bara att säga till.
Och som sagt, förmodligen kommer jag göra medicinjulis varje år. För det här är helt fantastiskt. Så är det någon som är sugen på att påbörja det framöver så är det bara att säga till också. Det var väl det för nu. Och så hörs vi senast nästa vecka. Ha det så gott allihopa.